simning är den mest jämställda sporten som finns. Aha, oj. Ja, nej, men vi kan ju inte skriva vad som helst. Det går ju bara inte. Selfiesticken var mitt egna lilla projekt, men det var ju också under tiden som jag var i Japan. Jag är inte rik, men jag har ett bra liv. Jag kan göra det jag vill. Det är många som ställer den frågan till mig, varje dag nästan. Jag tycker det är mer intressant att se hur det skulle vara om vi slutade tömma haven på fisk. Ja, det tror jag. Eller det vet jag. Det behövs alltid personal i vården, så ja. Problemlösande, 1-10. Ja, 10. Man måste vara väldigt lösningsorienterad, så 10.